Välkomna till Rydda Fjärde i Stockholm. Här ska en av VM-deltävlingarna i båtracingens Formula 2 avgöras. I det här programmet så ska vi träffa förare, vi ska snoka runt i depåer, vi ska prata med experter och vi ska lära oss mera om båtracing. Men först ska vi ta en titt på hur det gick i de viktiga tidskvalen. Tidskvalerna så får du bara göra 17 varv, vilket innebär att du kan inte ligga ute och bromsa någon som du vet är snabbare om du är snabb. Du kan bara göra 17 passeringar och sen har du 17 passeringar i det andra. Erik Stark var snabbast i början, sen kommer Ola Pettersson och går ut och slår honom och sen kommer Jonas Andersson. Då har man legat och väntat för att hitta, nu ser det bra ut, nu sticker jag, inga båtar framför. Ungefär som i bilrace, man vill ha lite fritt vatten att åka på. Ja, ett bra team, ny båt. Så det är bara att hålla i här nu. Ja, hur är det att köra på Riddarfjärden? Ja, det var riktigt skarpigt måste jag säga. Det var riktigt ovant också att köra Formel 2. Vi har nästan dubbla effekten på Formel 1, så att för mig är det... Det är svårt att gå tillbaka till det här. Alltså, de är duktiga, de killarna som åker fort med det här. För du berättar, varför är båten röd? Nej, det är ju snabbaste färgen. Det är så? Ja, men. Vem är det du måste slå? Nej, jag måste ju slå Lill-Erik. Han är ju som en son för mig, så att det måste jag göra. Jag tror att Jonas ska man aldrig räkna bort. Han är en jätterutinerad förare och har hållit på med det här hur länge som helst. De flesta kan ju åka fort med en båt. Men här är det ju liksom åka fort när det är liksom nästan omöjligt att köra. Det blir ju väldigt liksom förarmässigt roligt. Är det ett tuffare startfält i år än vad det var förra året? Där skulle jag nog säga att det är rätt jämnt. Det är väl kanske Jonas har kommit till och kanske att några av de förarna från förra året har liksom gått fram lite som Ola och Bimba kanske. I think Eric is have tested a lot of with the new boat and I think Eric is the one who can win this race, yeah. For sure, yes. But you are the one of the hot ones. Yes, I hope so. But at the moment we have some problems with the boat. We fix it now. What kind of driver are you? Are you an aggressive driver or are you the medium driver? aggressive when is necessary, not aggressive when is it necessary. Du gillar när det är gropigt? Ja, båten är byggd för lite ruffare vatten. Så jag är överlycklig när det blåser. Men är Riddarfjärden tuffare än många andra banor? Jag har kört här två gånger nu. För racet körde jag inte mer än fyra varv och fick jag bryta. Sen nu hoppas jag på fullföljare och hoppas på seger. Och vad är det som kommer att avgöra det här? Vädret. Hur känns propellerna? Just nu sitter jag och vet inte riktigt om jag ska ha den eller jag ska ha den jag hade i England. Men du, förra året så gick det inte så himla bra. Vad hände? Nej, då gick det absolut inte efter planen. Jag hade en krasch ut i den ene svingen som båten slog runt. Jag hade lite problem med att komma ut av båten efterpå. Det tog lite lång tid, men... Det var ju ganska dramatiskt. Ja, det var det. Det tog några minuter för jag kom mig ut faktiskt. Så det positiva med en sån krasch är att du lär dig något. Du får en erfaring rikare. Hvis du skjønner varför du kraschade, så går det bra. Och vad är din målsättning för den här säsongen? Det är att fighta om pallplatser i alla resorna och så kör jag ju Formel 1 rundbanan också i år. Så det blir att göra det bra i bägge klasser. I vanliga fall så är jag båttestare på hamnen.se. Den här båten är inte det som jag brukar testa normalt. Utan det här är väldigt speciellt. Till exempel så är det så här. Om man skulle krascha så finns det en automatisk säkerhetssystem som blåser upp en stor ballong här som en krockkudde. Samtidigt öppnas två portar här om bakre pontonerna så att vattnet kan komma in så cockpiten aldrig är under vattnet. Men nu ska vi se vad den går för. Det här ska ju inte vara någon egentlig konst.
Nej, det här går. Nej. Nej, det här funkar inte. Vi bryter det här. Beskriv känslan att köra den här båten. När starten går så har jag knapp på ratten och trycker. När väl starten går så är det full gas direkt. Jag startar med full gas. Håller samma trim hela startrakan upp. Kanske tar in den lite på slutet. Och tar ner motorn lite grann. När bojen kommer fortfarande stumt. Och bara trimma in motorn och vrida ner båten. Och vrida runt så är det upp med båten igen. Så ut med trimmet och få fart på den på rakan. Kommer vi till nästa boj. Där det blir samma sak, man försöker hålla ut från bojen mycket. Det är väldigt lätt att liksom glida in mot bojen så man kommer alldeles för nära bojen. Håller ut och träffar apex. Oftast när jag svänger så svänger jag med full gas och tvingar in båten med trimmet. Men ibland så är det inte en böj 90 grader. Så då istället för att det tar tid att jag trimmar in och ut och att den sätter sig för hårt i kurvan. Så när jag kommer in i böjen så håller jag fortfarande samma trim på motorn. Och sen så svänger jag och sen så gör jag ett jättesnabbt gasavdrag bara så att den bara dimpar ner en gång. För sen när jag drar på igen då tvingar motorn upp båten igen. Så då får jag en sån här liksom att det bara hugger till och sen upp igen direkt. Men i vissa kurvor går det snabbare att göra så. Många krascher är att man kraschar bakåt. Att man får för mycket luft i vindtunneln, det kommer någon kastvind eller någonting som tar båten. Då är liksom 9 av 10 gånger är man chanslös då. Men där finns det också lite, vi har ju vissa idéer och det är svårt att bevisa varför. Vi gjorde ju en grej i sista tävlingen i England förra året där vi var uppe och flög med båten väldigt högt och länge men ändå fick ner den. Och jag har börjat åka lite så att jag åker väldigt lätt i nosen med vikter och åker med trimmet lite längre inåt istället för att trycka ner nosen. Visst, det blir lite äckligare att åka, den blir ju väldigt vindkänslig i båten och så, men så länge jag liksom håller gas så trycker jag ner nosen, och i England där så kunde jag bara hålla i gasen fortfarande och bara släppa lite på gasen för att få den och tappa lite fart, och jag fick ner den då och det känns bra. Sen vet man inte om det är bättre eller det kanske blir en jättekraschsäsong i år. Det får vi ju se. Men... Vi startade sporten på 30-talet och det är Svenska Racerbåtsförbundet, Svera då, som det finns. Och sen har vi Kungliga Motorbåtsklubbens racerbåtsavdelning. Det är ju lite mer Åsanis race med galoscher som kördes då. Sport är nog en sport för oss som älskar hav och vatten och åka jäkligt fort på det. Vi älskar utmaningar att svänga hårt, studsa på vågorna. Ja, idag är det ju framförallt det är en sport som har utvecklats enormt mycket både vad det gäller materialmässigt. Idag bygger man inte båtar i marinplyfar utan det byggs i kompositlösningar och motorerna är i fyrtakt så det släpper ju inte ut nämnvärt någon förorening av vattnet heller. Men det är ju väldigt många olika båttyper. Vilka är de stora klasserna? Ja, de stora klasserna, det är ungdomsracingen. Där har man ju rundbanan, något som heter GT15 för 10-åringar och Formel 4 för 16-åringar. Och så har man det här. Det som VM:et idag är F2 för äldre. Sen har man det offshore då, som man har V50 för 10-12-åringar och man har V150 för kanske killar i 20-30-årsåldern. Och så har man den stora klassen 3C. Stora katamaraner som gör nästan uppåt 90 knop då. Men du, om en ung kille eller tjej som ser på det här programmet blir sugna på att börja köra racerbåt, vad är ditt råd till dem?
Vi har inom förbundet Svera och i våran klubb plus ytterligare andra klubbar prövat på verksamhet där vi har lånebåtar och vi prövar på med 20-tal ungdomar per tillfälle då för att de ska få känna på att åka en tv-båt helt enkelt. Men det är inte dyrt att köra motorbåt? Vi i klubben har ju, inom Kungliga Motorbåtsklubben har båtar som vi kan låna ut första åren helt enkelt gratis. Och sen är det inte så himla kostsamt. En ungdomsbåt kan ligga någonstans mellan 25 upp till 45 för att dra igång. Och det har man oftast igen för det är bra andrahandsvärde på det. Roland Rolle Sjögren är en av profilerna i svensk båtmotorsport. Han är också världsmästare i Tandicat. Han har varit Erik Starks coach under 2 säsonger. Och Rolle, du får vara våran ciceron här och hjälpa oss att förklara saker. Vad är det för skillnad på de här båtarna? Det som skiljer mest på dem, det är lite design. Det är tunnelhöjd och tunnelbredd. Det är egentligen det som gör. Högre, bättre tunnelhöjd, bättre i gropig sjö. Och ja, lägre då, sämre, men snabbare. Hur viktig är propellen? Ja, den är ju viktig, lika viktig som motorn är, lika viktig som båten är. Men i slutändan då, när alla har samma motor, samma typ av båt, då blir ju propellen den som avgör. Den viktigaste delen du får ändra på båten är ju propellen. Resten är reglerad. Ja. Du har en lift som du kan köra upp och ner. Du har en trim som du kan köra den in och ut. Och beroende på då, vilken typ av propeller du har så kan du ha motorn på olika höjd i starten. I och med att man startar med dead engine och full gas så kan man ju nyttja en lite större propeller om man hissar upp motorn lite. Med de nackdelarna som följer med det. Sen finns det ju regler på hur du får köra om. Du får alltså inte komma för nära. Och när har du så att säga tagit övertaget? När har du en overlap? När har du rätt att välja spår? Finns det också. Det är en sak på insidan. Då får man ha cockpit och cockpit. Kör om på utsidan så måste du passera båten innan du så att säga kan gå in. Vi har 23 båtar på startlinjen. I pole position, svensken Erik Stark. Som nummer 2, italienaren Paolo Santelli. Vi har svenska Ola Pettersson som 3. Vi har norrmannen Paul Virik Nilsson som 4. Och vi har svenskan Jonas Andersson i Azerbaijanbåten som 5. Det är där det står emellan. Det är först till första märket som gäller. Vi får se som det går runt där. Och det är där som vi förstår att det är där tävlingen avgörs. 50% av tävlingen är just vem kommer runt först. Ja, vi får se alldeles strax. Andra, tredje, fjärde, femte lampan. Motorerna ska vara avstängda. Nu är det 5 eller 6 sekunder kvar till start. Där. Erik kommer iväg inte lika bra där. Italienaren och Ola kommer iväg otroligt bra. Ja, vad säger du Rolle? Nej, det var som jag förutspådde lite grann. Att, ska se runt märket här. Hellevik ligger in, men det ser ut som att... Ja, det är svarta båten. Ja, de är jämna där. Går bra på långrakan. Erik har ju Erik har bra. Han kommer runda. Kolla! Han är först. Oj. Vad har han fastighet där tror du, Rolle? Ja, det är nog bara 185 km i timmen. Fantastiskt av Erik. Han kom ju inte alls iväg på så pass bra. Nej, han var ju efter. Mycket imponerande är det. Jonas gick in på insidan och provar att komma förbi in på insidan. Vilket han kommer. Om Edin är hård nu så svänger han. Nej, då. Kom igen. Sådär är Edin. Bra jobbat. Där visar ballar. Är det en överraskning? Ja, det är det. Absolut. Han visar att han är hemma i den här serien. Jonas gick ut och gick på insidan och försökte tränga sig förbi på insidan. Men Edin visar verkligen att han är här för att åka resebåt. Och det är riktigt starkt gjort. Men är det ett problem också när man börjar varva båtar? Jo, det är det. Det är ett jättestort problem för förarna. Det kräver otroligt mycket av dem och det kräver otroligt mycket av radiomannen som måste prata med deras radiomän om att de ska hålla sig på utsidan. För de har väjningsplikt. De ska gå ut när det kommer en snabbare båt. Så det är både liksom, förarna och radiomännen som pratar med sina liksom, motståndare eller kollegor? Det är radiomannens uppgift att se till så att den andra förarens radioman talar om för sin förare att han ska flytta på sig.
Nu kommer Ola sakta men säkert. Han har ju Ola bakom sig som följer med tätt bakom. Hon varvade österrikaren Rupp Tempel. Men man ser också rundningen, den här rundningen som Ola gjorde här nere. Han gick väldigt snävt in. Ja, han försöker ju åka kortast i vägen. Han har en bra båt för att åka i den här konditionen som det är. Intressant är att se, Jonas är ju väldigt rutinerad. Han utmanar Santelli stenhårt. Han kommer att ta Santelli på. Han kommer att gå på Santellis insida. Om man inte gör det nu så kommer han göra det nästa. Men då har han Ola på insidan nu. Santelli har Ola på insidan. Jonas är på insidan. Men nu om Ola är med nu så... Ja. Men vi har de fyra båtarna, de fem båtarna vi pratade om. Ja, då, det har vi absolut. Erik, det är norrmannen. Och det är Jonas och Ola. Ja, och Santelli då förstås. Ja. Men det var ju tekniken då för att kunna köra om. Nej, det gäller att i kurvorna så måste du hitta ett nytt spår. Du kan inte åka den närmaste vägen. Du måste våga ta ut kurvorna. Oj, kolla Ola där. Och gå tvärt på bojen. Ola har ju valt att gå kortaste vägen här tiden. Hade jag kortat honom, då hade jag talat om för honom att han måste börja byta taktik och försöka ta ut på utsidan av Santelli för att kunna snäva in bakom honom och ta honom på nästa gång. Men där fick han ju problem också, Ola. Han kom för nära Santelli, han har sprut och är tvungen att backa då. Nu går han ju på hans utsida, nu är han ju på rätt ställe. Om han stannar kvar där ute nu på vägen ner och inte går in på insidan. Utan han tar fart på utsidan nu. Allt som går, han gör helt rätt som det ser ut härifrån. Och sen när han kommer så ska han svänga mycket tidigare än Santelli nu. Så han har möjlighet att komma på hans insida. Ta honom på insidan i den här första kurvan. Ja, han är lite för långt bak så det funkar inte den här gången. Samma i nästa kurva, ska han hellre gå ut. Här kommer norrmannen och precis efter har vi Jonas. Jonas kommer gå ut nu som jag säger. Man ska göra, han går ut på utsidan och så svänger han tajt in bakom nu istället. Ja. Och det kommer att göra att nu kommer han ha mycket bättre utgångsläge för nästa varv. Där uppe kommer han att hitta sin overlap och då kommer han att gå in framför. Och vad säger norrmannens radioman? Vad är taktiken för honom här då? Nu är det kört för Paul. Nej, han är efter. Paul är bakom nu. Nu har Erik Jonas sig uppe. Nu kommer Jonas att jaga Erik för allt att tygen har. Jonas har gått av. Fantastiskt. Erik måste nu öka risken och gasa mer. Ja, jag skulle börja sätta upp farten lite redan nu för att inte låta Jonas få för mycket kontakt. Men nu är det gulsnack som det verkar. Ja, där är en som har gått runt. Det här var ju drömläge för Jonas som får komma upp alldeles bakom Erik nu. När starten går nu så ligger han ju precis bakom. Behöver han inte jaga i kapp. Och säger att tävlingen fortsätter i full fart. Och reaktionen kommer ju komma från lagen. Där! Ungefär fem varv som man har åkt nu. De varven kommer alltså att räknas. Och där släpper man på. Jonas Andersson, han är tvåa. Jonas Andersson har rätt ut det här på en gång, så han är uppe på andra platsen och nu kommer han upp jakten i lätt och fritt vatten bakom Erik. Det är bra, han är. Jonas han tog norrmannen direkt. Ja, det gjorde han. Tror inte han kommer förbi, han ligger fortsatt bakom. Han går som en avlöning runt banan här. Jajamän, nu kommer han verkligen ge Erik en match här. Det här är spännande. Han kommer gå på hans ytter. Varje långraka ner kommer han på ytten och så kommer han skära in snett bakom Erik varje gång. Och Erik måste göra en perfekt rundning varenda gång. Erik, vad han ska göra det är att inte stressa upp sig. Sen så ska han ta ut sin kurva här nere. Han ska inte ta den så tajt. Utan han ska störa Jonas genom att släppa ut båten hela tiden. Jag förstår. Han ska få Jonas att köra en längre sträcka. Jajamän. Det ska han jobba med hela tiden. Det är ganska byigt. Jag känner att vinden tilltar lite grann när det kommer små byar. Hur påverkar det förarna? Otroligt mycket. För nu är det sånt påslag och det är så mycket som står på spel. Så minsta lilla misstag så kommer det synas jättetydligt. Ja, nu ska vi se när de kommer ner här på dem. Ska!
fram. Erik är först. Ja, Jonas kommer på insidan. Prova lite på insidan, se om det är finare vatten där. Det här, ja, och där ska Erik stänga honom då, eller? Ja, det kommer han göra. Kommer han gå igenom sprutet istället och ta, ja, en lång sväng ner här. För att ta med sig farten till nästa kurva. Och då ska Erik ta ut den här svängen. Den här ska han drifta ut lite nu. Nu får de passa sig, för här blåser det rätt mycket nu på vägen upp. Ja. Så här gäller det att hålla in trimmet så att de inte får något kast här. Och där ligger ju också Jonas bakom sprutet, så han har förlorat lite grann i meter. Attacken kommer komma från Jonas. Nu kommer han gå tajt på bojen där uppe. Och nu kommer han sätta full fart på ytten igen. Där han var första gången. Och har han det minsta lilla overlap nu så kommer han att trycka på. Han går lite fortare, Jonas. Men Erik, nu gäller att Erik tar det lite lugnt. Och så släpper han ut båten här. Släpp ut den. Pål glider ner. Och när du säger släpp ut den, menar du att släpp ut den i kurvan då? Han ska ta ut kurvan mer. Långt emellan dem nu måste de öka farten också. Ja, det måste de. Nu gäller det att ligga på. Nu har de inte haft några problem med varvningar på båtar än så länge, men det kommer ju nu. Om de är nu så börjar de varva och har de ju det problemet att ta hänsyn till. Och sen, samtidigt som vinden ökar, vågorna blir högre, risken för en krasch måste ju också bli betydligt större nu. Det ska man kunna säga. Jag trodde inte någon av de här två skulle krascha, men de kommer nog, ingen av dem kommer vilja ge sig. Rätt så säkert. Ja, där går han på innen. Det här är spännande. Det här är riktigt spännande. Den som säger att båtracing är tråkig, han har inte fattat någonting. Nej, det är riktigt spännande. Nu ska vi se. Ola jobbar stenhårt här bakom mot Kålvirk och försöker komma på hans utsida. Men vi ska se, vi går upp och tittar. Det är vad Jonas gör. Han brukar lura Erik lite på något sätt. Visa sig på lite olika ställen och liksom inte ge sken av vad han tänker göra. Och Jonas ligger på utsidan här igen, precis som du har beskrivit. Men det här är också ett litet problem, för nu kommer de att börja varva båtar. Jajamän. Det kommer att göra att det går att ta ut den här kurvan längre och längre. För att kunna komma på innen upp mot, ja, Västerbron. För det kommer att vara jättebra för honom att ligga på innen. Ja, precis som du säger. Men nu ligger han i sprutet. Vad som händer nu, va? Nu känner han att jag kommer inte hinna. Och då försökte han hitta en ny väg. Va? Så han bytte på en gång. Men det är det han kommer att göra. Han letar efter den vägen upp på innen. Och han kommer att leta efter ytterkurvan här på vägen ner. Nej, vi håller på Ola. Jag hoppas att Ola kan hitta någon väg runt. Men du vet, och Santelli var ju en av våra favoriter. Ja, han har inte alls samma fart. Och vad beror det här då? Nej, det har med båtkonstruktionen, att den passar inte alls för de här förhållandena. Silhuetten av Jonas blev något mindre. Men Erik håller Jonas hela tiden. Ja, Jonas har lite problem. Men nu är det tajta rundningar här. Nu ska Erik igenom de här fem båtarna. Det är ett gytter där ute, ja. Det gäller det bara för Erik också att hålla ihop det här och inte bli för stressad. Men de får problem med utrustningen då, motorer och... Ja, det brukar inte hända, men händer det så då är det ju som kört, som sagt. Här kommer Jonas nu igen på en ytter med bra fart med sig. Och nu har Erik dessutom två båtar framför så kan ställa till det. Och Jonas kommer på utsidan, han kommer att trycka på hårt här. Men nu kommer det bli tajt. Här måste Erik göra en superrundning. Ja, det måste han. Oj. Helt otroligt. Han kör ju otroligt aggressivt. Ja, otroligt aggressivt, det är helt rätt ord. Och han kommer prova på med det. Nu gäller för Erik bara att trimma in nu och inte få något kast. För det är svårt att köra som Jonas gör nu. Han kör riktigt på gränsen. Och här kommer slaktare Sanne. Det var ju en av mina favoriter. Men det gick ju bra på tidsträningen igår. Det är en jävla sympatisk kille. Ja, verkligen. En jättetrevlig och rolig kille. Ja, ja. Han har inte skadat på skrovet där, såg jag. Jag vet inte om han har varit med någon påkörning här. Nu kommer de att ska ha. Oj. Nu ska han ha med Österrikan här. Det är samma avstånd ungefär. Det är ingen skillnad alls. Men de har Österrikan som är Erik ska nu och det är inget roligt alls. Nej. Oj,
kommer inte in på insidan där. Han ligger i sprutet på Österrike. Fast nu går han bra upp, Göran. Han går jättebra i motbilen. Ja, där är han om. Han var om Österrike. Han kör ju bra, Erik. Ja, det gör han. Det var fantastiskt fint, Göran. Jag pratade med honom igår. Han trivs jävligt bra med den nya båten. Den är mycket, mycket stadigare än vad den gamla var. Och det passar honom vad han kör. Men här ska vi se svängen här. Ja. Österrike kör ju verkligen. Så där kan man inte köra. Österrike trycker till Jonas när Jonas kommer och ska varva honom. Vad sjukt kommer Jonas? Kommer han nita honom när han kommer upp, eller? Jag vet inte, det kan väl bli en del oväckning, men förmodligen ska ju Österrikaren Rupptempel ska ju ha ett guldkort för det där. Det där är ju otroligt fräckt att inte kunna hålla sig undan när det kommer snabbare båtar. Ska göra det. Nu kommer han att... Ja, du vet, Erik, han har ju verkligen vunnit på det här. Ja, det har han. Han tjänade otroligt mycket på det här. Det här är Jonas faktiskt en riktig otur. Ja. Ja, det kommer nog bli lite skönt i depån efter det här. Om inte det ordnar upp sig för honom. Du vet, han kommer ju på inkörning på insidan. Vill inte släppa någon. Nej, släpper inte bojen alls. Här kommer Paul Widvik. Jagad av Ola. Ja, Jonas, han fick ju väldigt... Han fick lida otroligt mycket av det. Ja, det fick han. Han tappade fem varv. Och nu är målflaggen uppe. Oj, där har vi en vurpa. Där har vi våran vän Rupptempel. Som han har gått runt. Till slut står ihop med någon och går runt. Och det var väl en tidsfråga. Oj, ja, han gick ju själv där uppe. Och här kommer ju... Här kommer de att gå i mål under gul flagg och det kommer att bli Erik Stark som vinner. Ja. Väldigt, väldigt bra jobbat. Två väldigt värdiga första och andra plats. Båtracing är ju otroligt spännande. Vilken kamp. Jag vet inte om du såg vad som hände bakom dig. Ja, jag såg ju lite bara. Jag såg vem som var bakom mig såg jag, men inte längre bak. Men du, starten var ju ingen vidare. Nej, fan. Det måste vi träna på. Nej, men motorn startar, jag vet inte varför. De är ju lite sådär, de här motorerna ibland. Och ibland tänder de inte till direkt bara. Ja. Så jag hamnade efter lite, men hade ett jävla bra ax. Hur värderar du den här segern då? Så jävla skönt. Jag trodde aldrig det här med nya båten och allting, men allt funkade perfekt. Eller grabbarna är helt jävla otroliga. Ja, vi lämnar Riddarfjärden till minnet av ett fantastiskt arrangemang av Kungliga Motorbåtsklubben och ett otroligt tight race. Och är det så att ni där hemma blir sugna på att starta och börja med båtracing, så ta kontakt med Kungliga Motorbåtsklubben. Wow.